I'm gonna refill my bike as well. Yeah, I took the liberty to fix your flat while you were gone. Oh, I didn't even notice. I just took my bike and I was like, oh, thank you. Thank you. Jag glömde bort att det var trasigt. Så jag bara tog något iväg. Så jag bara vänta lite. Va? Vad är det som är roligt? Åh, kom tillbaka hit så kommer du förstå vad som är roligt. Oj.